Hejsan, det är jag som är Åsa och idag tänkte jag att vi skulle ta farväl av vintern, så det här blir den här säsongens sista vintermotiv. Jag har sträckt upp mitt papper och jag blötlägger nästan hela motivet. Jag använder en bred pensel. Jag ska nämligen börja med att måla vått i vått, så då behöver jag fukta pappret. Och jag undviker då huset och udden här, det lämnar jag torrt. Och medan det här är blött nu så lägger jag i färg och då har jag gult och blått till himlen och vattnet. Så jag börjar med det gula. Och enda anledningen till att jag börjar med det gula är för att jag har en tendens att skita ner färgen. Så jag använder det blåa efteråt. Annars blir det bara grönt överallt. Så jag lägger i blått i ytterkanterna. Eftersom jag målar väldigt fort så hinner jag med att lägga i lite skog i bakgrunden vått i vått. Om ditt papper har liksom börjat torka så skulle jag hellre låta det torka helt och sen lägga på den här skogen i efterhand. Men mitt papper är fortfarande fuktigt så jag lägger på lite neutral tint här. Och sen ska jag försöka att ta bort det som är vitt på pappret nästan överallt. Jag vill ha vitt i mittpunkten. Jag vill att blicken ska dras mot mitten. Så där ska jag lämna vitt. Och så gör jag resten mörkare. Så det här är lite skuggning som jag lägger på. Då blandar jag blått och grått. Och sen tar jag hushållspapper och duttar bort sånt som har blivit för mycket eller för starka färger. Och nu ska jag låta det här torka innan jag fortsätter med nästa. Då ska jag lägga på kraftigare färg. Jag använder brun färg till ladorna. Eller det är flera bruna färger. Jag använder sepia och burnt sienna. På kanten ner mot vattnet så vill jag att det ska sticka upp lite gräs från fjolårsgräs helt enkelt. Så jag lägger i gult och brunt, varvar med det. För att få till den här skuggan under snön så lägger jag i sepia, den här mörkbruna färgen. Jag väljer att lägga i lösa skuggor från
träden och från ladorna som sträcker sig ut. Och det gör jag för att jag tyckte att det blev tomt på de här stora snöytorna. Vi ska fortsätta med vattnet och då kommer jag lägga en massa streck här. Jag kommer använda de färgerna som finns i motivet. Så det är brunt från ladorna och så är det grönt från träden. Och lite grått också från de större träden. Och det behöver inte vara speglingar som speglar de exakta formerna, utan det ska bara ge ett hum om vad som finns ovanför vattnet uppe på marken där. Och då försöker jag ha små smala streck längst upp och sen blir de bredare längre ner. För att blicken ska ledas inåt mot mitten så har jag färg längst ut i kanterna så det är mörkt och grått där ute, så får allt ljus vara i mitten. Jag hade kunnat lämnat taken vita, men de tog för mycket uppmärksamhet tyckte jag. Så jag lägger på lite grått. Det är väl kanske en smaksak.
När det hade torkat så upptäckte jag att det var för ljust utåt kanterna, så jag lägger på ett färglager till. Och tänker på att det blir ju ljusare när det torkar. Så kräma i med mer färg än vad du tror är riktigt. Jag lägger i en del detaljer på strandkanten och grässtrån syns väl egentligen inte på så här långt avstånd, så det är snarare små kvistar och små träd. Och jag gör inga sådana ute i kanterna utan bara här i mitten. Så har vi alla detaljerna på fokuspunkten. Och när det har torkat så skär jag ut bilden. Och då kan man passa på, om det är någonting i bilden som man inte är nöjd med, så kan man skära bort det och ändra utseendet. Nu säger jag hej då till vintern. Jag är redo för våren. Tack för idag. Vi ses igen nästa torsdag.